Elsiel. Hotel? I Polen, do tej sferie. Dzień dobry Państwu. Tylko kilka słów po polsku. Za chwilę przeprowadzę rozmowę z jednym z najwybitniejszych fińskich pisarzy, piszących po szwedzku. Kjell Weste jest autorem między innymi tej wspaniałej powieści Niebo w kolorze siarki, która ukazała się bardzo niedawno w wydawnictwie poznańskim w moim przekładzie, ale to jedna z wielu jego powieści. Mamy do czynienia z wielką gwiazdą, z autorem, który dostał wszystkie ważne nagrody literackie, fińskie, nordyckie, a także szwedzkie. Naszą rozmowę ze szwedzkiego na polski będzie tłumaczyła pani Emilia Fabisiak, która także jest tłumaczką literatury. Dodam, że jeżeli tylko będziecie Państwo mieli ochotę, to zadawajcie pytania, wpisujcie je na Facebooku. Ja te pytania będę dostawała Messengerem i też zadam je naszemu gościowi. Härligt att se dig. Och vi har redan hunnit prata lite och jag vet att du har lite snö i Helsingfors. Men det är inte väldigt kall vinter, eller? Dzień dobry. Det är ganska kallt för att vara december. Det är nästan minus 10 grader på nätterna. Och det är vi inte vana vid. Här brukar regna i december. Dzień dobry, Sielu. Witam serdecznie na naszej rozmowie. Już zdążyliśmy chwilę porozmawiać. Wiem, że w Helsinkach jest śnieg. W odpowiedzi pan Siel powiedział owszem i jest to bardzo dziwna pogoda, jak na grudzień, ponieważ mamy minus 10 stopni, a zwykle w grudniu w Helsinkach pada deszcz. Jag vill att du berättar lite grann om din finlandssvenska identitet. För det, jag tror inte att det finns många polska läsare som känner många finlandssvenska författare förutom Tove Jansson. Det är kanske inte alla som vet att Finland har två nationalspråk och att svenska är ett av dessa språk. Det är en ganska liten minoritet på 5% av befolkningen. Men med en väldigt lång historia. Och jag skulle vilja att du berättar om det, hur det faktum att du tillhör den här minoriteten, hur det har påverkat dig som person och ditt författarskap. Och jag undrar om det finns någon känsla av främlingskap i det. Na początek, zanim zaczniemy rozmawiać na temat nieba w kolorze siarki, chciałabym zapytać ciebie o twoją fińsko-szwedzką tożsamość, ponieważ jesteś szwedzkim Finem, należysz do mniejszości narodowej w Finlandii i nie wszyscy polscy czytelnicy wiedzą, że taka mniejszość istnieje. Być może wiedzą, że Tove Jansson należała również do tej mniejszości. Być może nie wiedzą, że szwedzki jest jednym z dwóch oficjalnych języków w Finlandii. Co dla ciebie jako pisarza oznacza to, że należysz do tej mniejszości, że jesteś Szwedofinem lub szwedzkim Finem? Jak wpłynęło to na ciebie jako osobę i na twoją twórczość? Kan svara nu, intressant. Den här frågan om min finlandssvenska identitet är väldigt mångfacetterad och komplicerad. Risken finns, jag kunde sitta här och föreläsa om det i en halvtimme. Och då skulle tolken tröttna till slut. Jag ska försöka ge svaret i portioner. Den här identiteten har haft en väldigt stor betydelse för mitt skrivande. Jag kommer från en helt ursprungligen helt svenskspråkig familj som där föräldrar är från Österbotten på finska västkusten, från landsorten, och flyttade in till Helsingfors när de var unga. Så föddes jag. Jag växte upp i olika förorter i Helsingfors
blev småningom en ganska tvåspråkig människa, eller en mycket tvåspråkig människa. Det är viktigt här att minnas, de svenskspråkiga i Finland har en väldigt lång historia, som du sa. Men man kan vara finlandssvensk på väldigt många olika sätt. Det finns de som lever en väldigt svenskspråkiga liv, till exempel vissa områden på landsorten. Men växer man upp i Helsingfors förorter som jag, så blir man tvåspråkig. Så jag skriver inte bara på svenska, jag skriver också på finska. Men jag skriver mina romaner på svenska, för det är mitt starkaste och djupaste språk som jag har det största register på. To pytanie jest niezwykle złożone, kompleksowe i skomplikowane. Gdybym rzeczywiście chciał odpowiedzieć na nie w pełni, to wykładałbym tu przez całą godzinę i nie wiem, czy tłumaczka dałaby radę i słuchacze. Spróbuję opowiedzieć to w porcjach. Rzeczywiście ta tożsamość szwedzko-fińska ma dla mnie bardzo duże znaczenie i bardzo wpłynęła na moją twórczość. Moi rodzice pochodzą z szwedzkojęzycznych rodzin, pochodzą z regionu Österbotten. Jako młodzi ludzie przenieśli się do Helsinek, tam ja się urodziłem. Potem mieszkałem w wielu miejscach w Helsinkach. Szwedzcy Finowie, którzy mieszkają na wsi, właściwie żyją w swoich enklawach szwedzkojęzycznych, posługują się wyłącznie językiem szwedzkim. Natomiast ci, którzy mieszkają w Helsinkach, są zmuszeni właściwie do przejścia na dwujęzyczność, ponieważ tam jest, żyje się w środowisku fińskim. I takim ja się stałem, ja jestem dwujęzyczny, natomiast moim mocniejszym językiem jest język szwedzki. Piszę po fińsku i po szwedzku, natomiast moje powieści, czy językiem moich powieści jest zawsze język szwedzki, dlatego że ten język jest moim mocniejszym językiem, tu mam najszerszy rejestr słownikowy. Twoja forceta. Będę kontynuować. När jag rör mig en vanlig dag i Helsingfors så byter jag språk tiotals gånger. Jag vet inte alltid själv när jag talar svenska eller när jag talar finska. Så jag brukar säga att när en bra dag så känner jag mig som världens rikaste människa. Jag har två språk och två kulturer som jag älskar. Den svenska och den finska. Men sen en dålig dag så kan jag känna mig som en främling i både det svenska och det finska. Jag vet också att läsare i Sverige brukar säga att det finns i mitt och i många andra finlandssvenska författares språk en omisskännligt finsk klang. Så där finns, det är en komplicerad identitet, men man kan väl säga så här att jag är van vid den. Jag har levt med den här identiteten i 60 år nu, så att jag klarar det. Men ditt antagande eller din fråga, så är relevant alltså. Det finns ett främlingskap förstås i att vara en, vad ska man säga det, en resenär mellan två språk och två kulturer, så som jag är. Sen allra sist så vill jag gärna påpeka att fast jag skriver på bägge språken, jag har ett skribentskap på finska också, så skriver jag alltid mina romaner och noveller på svenska. Därför att det är mitt starkaste känslospråk, det är det språk där jag har det po de djupaste och bredaste registret. Kontynuując, chcę powiedzieć, że na co dzień w Helsinkach, kiedy wychodzę na miasto, zmieniam język wielokrotnie, nawet do 10 razy. Momentami nawet nie zdaję sobie sprawy z tego, że zaczynam mówić teraz po szwedzku, a za chwilę mówię po fińsku. Czasami czuję się bardzo bogaty. Uważam, że jestem bogatym człowiekiem, ponieważ mam dwa języki, dwie kultury, które kocham. Natomiast
Natomiast są inne dni, kiedy czuję się gorzej, czuję się jak obcy w obu tych kulturach, jak taki podróżnik, który przemieszcza się pomiędzy jedną a drugą kulturą, pomiędzy jednym a drugim językiem. I moi szwedzcy czytelnicy czasami mówią, że w języku szwedzkim jest pewien pogłos, pewien ton fiński. Ta identyfikacja, znaczy trudno powiedzieć, że nie da się żyć w taki sposób, nawet z poczuciem tej obcości od czasu do czasu, ponieważ ja sobie z tym radzę. Ja sobie z tym radzę, od 60 lat tak żyję i całkiem mi jest z tym dobrze. Jestem takim właśnie podróżującym, podróżnikiem pomiędzy tymi dwoma językami. Posługuję się fińskim i szwedzkim pisząc, natomiast piszę powieści wyłącznie po szwedzku, bo szwedzki jest moim silniejszym językiem, zarówno jeśli chodzi o głębię, jak i o szerokość, o zakres słownictwa. Med min erfarenhet av det att jag också pendlar mellan två kulturer, fast min erfarenhet är den av en invandrare som skriver på polska men lever i Sverige, översätter. Jag undrar om det är också så för dig att du är annorlunda på finska och på svenska, alltså att din personlighet förändras en smula. Finns det någonting i det? Eller är det så att dessa två språk, alltså att du skriver mest, alltså dina böcker på svenska, men ändå dessa två språk är som dina modersmål och verkar inte din identitet, alltså din personlighet? Muszę powiedzieć, że trochę się z tobą identyfikuję, ponieważ ja też jakby jestem taką podróżniczką pomiędzy dwoma kulturami, z tym, że w moim przypadku ja jestem imigrantką i posługuję się językiem szwedzkim, ale piszę po polsku, jestem tłumaczką. Chciałabym ciebie zapytać, czy ta dwujęzyczność ma wpływ na twoją osobowość? Czy jesteś innym człowiekiem, kiedy się posługujesz fińskim i innym, kiedy się posługujesz szwedzkim? Czy ma to jakiś wpływ, czy też nie ma to? Jesteś ciągle sobą, niezależnie od tego, w którym języku, w której kulturze akurat się znajdujesz? Det där är en jätterelevant och bra fråga. Och jag måste svara på den så här. Det är sant som du antar att båda de här språken känns nästan som mina modersmål. Bägge två. De är så nära mitt hjärta. Men trots det så är det faktiskt precis så som du beskriver. Alltså jag är annorlunda. Jag skriver annorlunda och också när jag talar svenska eller talar finska så märker jag att min personlighet förändras lite, och det märktes i språket. Nu har jag de senaste 5 åren har jag trappat ner mitt skrivande på finska väldigt mycket. Jag vill kanske här att göra med stigande ålder, att det känns att det finns inte lika mycket tid som det fanns för 15 år sedan eller för 10 år sedan. Nu just för tillfället skriver jag nästan bara på svenska. Men jag hade en period för 10-15 år sedan då jag skrev nästan 50-50, alltså nästan hälften av det jag skrev jag på finska och hälften på svenska. Och då märkte jag den här skillnaden väldigt tydligt. Jag har en lite annan personlighet när jag skriver på finska. Kanske lite mer korthuggen, kanske lite mer karg. Jag vet inte. Men den där skillnaden finns. Men det är väldigt svårt att själv sätta fingret på den. Det är svårt för en människa att vara sin egen psykoanalytiker. To jest bardzo relevantne i bardzo dobre pytanie, bo rzeczywiście te języki są moimi ojczystymi. To są dwa moje języki ojczyste i są bardzo blisko mojemu sercu, ale wpływają na mnie. Rzeczywiście jestem innym człowiekiem, kiedy posługuję się tymi językami i kiedy piszę w tych językach. Zmieniam się, po prostu staję się trochę inny. Zauważyłem, że od 5 lat coraz gorzej mi się pisze po fińsku,
Być może ma to związek z wiekiem, natomiast jeszcze 10-15 lat temu, kiedy pisałem mniej więcej 50-50% po fińsku i po szwedzku, to wtedy zauważałem, że inaczej piszę po fińsku i inaczej piszę po szwedzku. Po fińsku staje się taki, moje zdania są krótsze, są bardziej wprost, są inaczej je formułuję. Także no, trudno być samo psychoanalizę tutaj przeprowadzać, ale rzeczywiście zmieniam się, używanie tego konkretnego języka ma wpływ również na moją osobowość. Stella bara frågan, men vi måste börja prata om din roman för alla läsare som väntar på det. Och jag tycker att den svavelgula himlen är en episk roman som innehåller allt på sätt och vis. Alltså, du har rört den på ett otroligt bra sätt, alla viktiga ämnen. För det är en bok om kärlek, om vänskap, om klass, om samhällsförändringar, om Europas aktuella problem. Det är väldigt svårt tycker jag att sammanfatta denna bok på ett väldigt kort sätt. Men jag tycker att en av de absolut viktigaste ämnen i den är just kärlek. Det är den kraft som hjälper din berättare, som är samtidigt bokens huvudperson, att behålla eller rädda hans mänsklighet i vissa situationer och hans kreativitet. Men samtidigt är denna kärlek otroligt komplicerad. Vi kan berätta här att han träffar henne när de är barn. Han lär känna Stellas bror när han är 10 år och Stella är yngre. Så småningom blir berättaren och Stella förälskade i varandra. Det är en enorm dragningskraft, det är en kärlek och vänskap som varar genom livet, men de kan inte leva utan varann och med varann heller. Alltså det är någonting som är väldigt svårt i denna relation. Och jag undrar varför. Varför? Jag måste säga också att en av mina vänner frågade mig, men varför är berättaren otrogen om han älskar Stella så mycket? Varför är det så svårt? Varför en sån stor kärlek kan vara så komplicerad? Te kwestie językowe są dla mnie bardzo interesujące i najchętniej prowadziłabym rozmowę tylko o tym, ale wiem, że słuchacze, którzy nas słuchają, są zainteresowani Twoją książką, którą przełożyłam na polski, więc przechodzimy teraz do Nieba w kolorze siarki. Chcę powiedzieć, że jest to fantastyczna książka, ja ją po prostu uwielbiam. Jest to książka, która zawiera właściwie w niej jest wszystko. W niej jest wszystko, są wszystkie najważniejsze tematy związane z ludzkim życiem. Miłość, przyjaźń, kwestie klasowe, niesprawiedliwości społeczne, zmiany społeczne, ale również problemy dotykające Europę. Narrator, główny bohater powieści, którego imienia nigdy nie poznajemy, właściwie dla niego miłość jest tą największą siłą, która w pewien sposób ocala jego człowieczeństwo, jego kreatywność. Czy mógłbyś opowiedzieć trochę więcej o relacjach między nim a jego największą miłością, czyli Stellą? Stella jest siostrą jego kolegi. Bohater poznaje ją, kiedy ma 10 lat. On ma 10 lat, ona ma 9 lat. Wkrótce się zakochują w sobie. Ta miłość trwa prawie całe życie, ale jednocześnie odchodzą od siebie, są niewierni, zdradzają siebie.
bardzo chcą być ze sobą, a jednocześnie nie potrafią być ze sobą. Dlaczego tak jest? Dlaczego musi to być tak skomplikowane? Nawet jeden z moich przyjaciół zapytał mnie, dlaczego to tak jest? Dlaczego oni zdradzają się nawzajem, skoro się tak bardzo kochają? Dlaczego nie mogą być jednak razem i być sobie wierni? Prosimy o wyjaśnienie. No, låt mig allra först säga att jag är glad att du säger att det är svårt att sammanfatta romanen, för jag vill inte skriva romaner som liksom, jag skulle bli liksom orolig om man tyckte att det är lätt att sammanfatta via en idé eller idétänkande mina romaner. Jag vill skriva romaner som liksom omfamnar hela livet, så vill jag ha det. Sen tycker jag också att du har träffat helt rätt, alltså själva livsnerven, märgen, liksom den allra mest bärande pelaren i den där romanen är ju den här relationen mellan berättaren, som aldrig får något namn, och Stella. Dels ville jag kanske skildra en sån här klassisk l'amour fou, som man säger på franska. Alltså en galen kärlek, de kan inte leva med varandra, men de kan inte heller leva utan varandra. Jag hade många ambitioner med den här romanen. En var, när jag var yngre så skrev jag romaner som fick mycket, många läsare, men där kritikerna ibland sa att det var romaner som bara handlade om män och pojkar. Och att jag hade tunna kvinnoporträtt. Jag har i flera senare romaner ville ha en liksom stark kvinnogestalt i centrum. Och Stella är just en sådan gestalt. Hon är ingen enkel människa hon heller. Hon är motstridig, hon är stolt, hon är medveten om sin egen dragningskraft och sin egen begåvning. Sen den här frågan, som du fick av en vän, varför bedrar han Stella om han en gång älskar henne så mycket? Ja, varför gör människor sånt? För att livet är komplicerat. Många kritiker hemma i Finland och i Sverige har betonat liksom den här klasskildringen i romanen. Stella kommer, hon är inte bara en stark människa, hon kommer också från överklassen och har ett stort självförtroende. Berättaren kommer från arbetarklass eller lägre medelklass. Det är möjligt att det är så att en orsak att han bedrar henne att hans självförtroende och självkänsla inte räcker till för att älska, våga älska en sådan människa som Stella. Om det är så är det ingen ursäkt för hans beteende, men det är kanske en förklaring. En förklaring är inte samma sak som en ursäkt. Sen måste man komma ihåg att Stella bedrar honom också. Det är helt enkelt ett slags l'amour fou, och ibland om man förälskar sig, om en människa förälskar sig i en annan människa, men det blir aldrig enkelt, det är hela tiden, det är passionerat, men det är också svårt hela tiden, så blir det lätt så att man så att säga försöker fly genom att bedra, vilket är en dålig lösning, för då gör man inte bara varandra illa och sig själv illa, man gör också tredje part illa. Och det är väldigt mycket det den här kärlekskarusellen i den här romanen handlar om. Det är många människor som far illa. Bardzo się cieszę, że uważasz, że tej powieści nie da się w prosty sposób opowiedzieć, że ona jest taka kompleksowa, taka skomplikowana. Byłbym niespokojny, gdyby dało się ją właśnie łatwo streścić jednym zdaniem albo dwoma zdaniami. Chcę tak pisać, żeby tekst, żeby moja powieść obejmowała całe życie. I w zasadzie w swoim pytaniu trafiłaś w samo sedno, pokazałaś na czym opiera się cała ta historia. Opiera się właśnie na relacji pomiędzy naszym głównym bohaterem, który nigdy nie dostaje imienia, który zostaje bezimienny, oraz Stellą. Ta
to jest ogromna miłość, oni się zakochują w sobie i ta miłość jest ogromna, nie potrafią bez siebie żyć, a jednocześnie nie potrafią żyć ze sobą. Można powiedzieć, że jest to taka klasyczna, taki klasyczny, klasyczna nieszczęśliwa miłość. Poznają się, kiedy są młodzi, zakochują się w sobie i starają się jak najbardziej być ze sobą, natomiast nie wychodzi im to za dobrze. Być może chciałem, żeby postać Steli, głównej bohaterki, była silna, żeby to była silna kobieta, ponieważ zarzucano mi dawno temu, kiedy pisałem moje pierwsze powieści, że w zasadzie opowiadają one głównie o mężczyznach, że kobiet w nim prawie nie ma, a jeśli są to bardzo słabe, takie słabe kobiety, niezbyt wyraziste postacie, więc tym razem się bardzo starałem, żeby ta postać kobieca była wyrazista, ona ma trudny charakter, potrafi się postawić, jest dumna, jest świadoma swojej urody i swoich siebie samej. Dlaczego on ją zdradza? No, dlaczego ludzie się zdradzają? Tak to po prostu jest w życiu. Życie jest skomplikowane. Być może w tym przypadku pewną rolę odgrywa również kwestia właśnie różnic klasowych. O tym wspominają niektórzy krytycy tu u nas, że ponieważ Stella pochodzi z wyższej klasy, jest bardzo świadoma swojej pozycji, ma wiarę we własne siły, natomiast główny bohater pochodzi z niższej klasy, nie robotniczej, ale niższej klasy i być może jego wiara we własne siły nie jest wystarczająco duża, żeby czuł się na siłach, żeby uważał, że może być w związku z taką kobietą. Nie jest to powód, jest to tylko wyjaśnienie tego, dlaczego on jednak od niej odchodzi, dlaczego szuka innych rozwiązań. Miłość nigdy nie jest prosta. Często, kiedy mamy problemy z jakimś ustaleniem swojej pozycji w ramach pewnej relacji, próbujemy uciec. I ta ucieczka może się odbywać na różne sposoby. Jednym ze sposobów może być zdrada. Z tym, że kiedy zdradzamy, to ranimy nie tylko tę drugą osobę, drugą część partnera w tej relacji, ranimy również siebie i ranimy również tą trzecią osobę, którą wciągamy w ten układ. Czyli wszyscy w takim układzie, wszyscy na takim układzie tracą. Väldigt mycket om henne, men jag tycker också att Linda och Stella och Alex mamma Clara är väldigt intressanta kvinnliga karaktärer. Så denna bok, denna roman handlar väldigt mycket om starka och fascinerande kvinnor. Men jag undrar just detta med att din berättare, din huvudperson har inget namn. För mig när jag översatt boken, jag var efter ett tag lite förvirrad för jag funderade, har jag missat någonting? Alltså var finns hans namn? Och det känns på något sätt väldigt symboliskt. Varför har han, alltså vi känner att lär känna aldrig hans namn. Tak, rzeczywiście to widać bardzo wyraźnie, że nie tylko Stella, ale również inne postaci kobiece jak Linda, jak matka Alexa, czyli Clara, to są bardzo silne postaci kobiece. Rzeczywiście jest tam kilka kobiet takich silnych, fascynujących. Ale chciałabym zapytać teraz o naszego głównego bohatera i o to, że on właściwie, no właśnie nie znamy jego imienia. Dlaczego tak się stało, że on nie
dostał imienia w tej powieści. Muszę powiedzieć, że podczas pracy nad przekładem miałam takie momenty, że myślałam sobie, rany, no chyba zgubiłam, to niemożliwe, żeby dalej nie było powiedziane, jak on ma na imię. Na pewno gdzieś to przeoczyłam. Dlaczego wybrałeś taką wersję, bezimienny bohater? Jo, du är inte den enda läsaren som har liksom råkat ut för detta, att i något skede så börjar man tänka att har jag missat något när det aldrig kommer något namn. Det där tycker jag ju är lite roligt. Jag kan väl tycka om att retas lite som författare. Men det här att berättaren är namnlös är förstås väldigt medvetet. Jag kan nämna åtminstone tre orsaker. Dels är han i den här berättelsen, även om han ju är där hela tiden, så han är mer ett vittne än en stark aktör. Stella och hennes bror Alex och flera andra människor i romanen är mer aktiva än den här berättaren, som dels är en iakttagartyp. Hans personlighet är iakttagarens, ganska typiskt för en som vill bli författare säkert, vilket han ju också vill bli. Och han har också en personlighet som egentligen är ganska, han så att säga, han glider med. Liksom. Och det har säkert att göra med det att han också är en klättrare. Han är liksom, som man säger på engelska, upwardly mobile. Han vill så förfärligt in i den där, som han tror, fina världen där människorna är rika och har resurser, att han antagligen liksom offrar sin egen personlighet för att vara med. Den här konflikten försvårar också hans relation med Stella. Så det passar liksom den här typen av lite undanglidande personlighet att vara namnlös. Och så finns det ännu en tredje orsak som är lite inomlitterär och som kanske inte öppnar sig helt för en polsk lyssnare. Det handlar om min första roman som heter Drakarna över Helsingfors, som inte är särskilt översatt. Där är den. Och det där, den här romanen, Den svavelgula himlen, leker lite med den romanen. Det är liksom samma typ av episk Helsingfors-skildring som skildrar min egen generation. Och den här berättaren då, som har gett ut en succéroman när han är ung, har då gett ut en roman som lite liknar min första. Men han säger att han har inte förmått möta sanningen, han har inte förmått berätta sanningen där, och nu berättar han sanningen om det som verkligen har hänt. Och det där, allt är förstås fiktion, det här är liksom en metalitterär lek, men jag tyckte det var lite roligt att ta den metalitterära leken med i boken. Men det är också en orsak till att jag vill att han ska vara namnlös. Folk hemma i Finland börjar liksom, av alla mina romaner är det här den där folk hemma i Finland, där jag är ganska känd, allra tydligast har trott och frågat mig att, ja, berättaren, det är förstås du. Men det är det ju inte. Jag skriver inte autofiktivt. Jag har alltid... Han är möjligen min persona, men han är inte jag. Tak, to pytanie jest rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawe. Nie tylko ty zadawałaś mi to pytanie. Jest wiele osób o to mnie pytało. Można powiedzieć, że jest właściwie kilka wyjaśnień. Mogę podać kilka wyjaśnień, dlaczego tak wybrałem. Jednym z tych wyjaśnień jest to, że bohater jest, ten główny bohater jest właściwie takim obserwatorem. On nie jest tak aktywny jak na przykład Stella czy Alex, czyli ci główni bohaterowie.
On jest osobą, która po prostu płynie z prądem. On się podczepia pod innych ludzi. On jest na dobrej drodze, żeby stać się takim noworyszem. On chce wejść do tej wyższej klasy, którą uważa za taką fajną, gdzie ludzie mają środki, gdzie są bogaci, gdzie jest im dobrze. I poświęca swoją osobowość właściwie, żeby osiągnąć ten cel, żeby stać się taki jak oni. I ponieważ właśnie tak się prześlizguje, jakby idzie z falą, to jednocześnie być może nie zasługuje na imię. Innym wyjaśnieniem jest to, że to dla polskich czytelników to nie będzie takie łatwe do odczytania, ale dawno temu w młodości napisałem powieść, która się nazywała Droga Never Helsingfors, która nie została przetłumaczona na polski i która to powieść odniosła dość duży sukces. I w powieści Niebo w kolorze siarki w zasadzie trochę się tak bawię z wspomnieniem o tamtej książce. To jest taka trochę zabawa, to jest taka trochę meta zabawa literacka. Po prostu opowiadam, czy jakby wspominam pewne elementy z tamtej powieści, w tej powieści, po to, żeby właśnie czytelnik mógł się pobawić. Czytelnik, który zna obie te książki. Fińscy czytelnicy pytają mnie, czy główny bohater jest mną. Czy to ty? Odpowiadam zawsze nie. Nigdy nie opisuję, moje książki nie są autobiograficzne. To może być moja persona, ale na pewno nie jestem to ja. I trzeci powód to jest, że on nie ma imienia. To jest to, że on jest właściwie świadkiem. On jest bardziej świadkiem niż aktywnym uczestnikiem zdarzeń. Men har samma yrke och ni kommer från en liknande familj, så ni har liknande bakgrund när det gäller just klass, för han kommer från en vanlig medelklassfamilj. Och som jag förstår, det typiska för finlandssvenskar historiskt mässigt var att många tillhörde samhällets elit, att många tillhörde faktiskt överklass. Den klass som Stella och hennes bror Alex, som är berättarens bästa vän genom livet, de tillhör just denna klass. Och du visar hur klasstillhörighet kan prägla hela människans liv. Och klass i övrigt är väldigt, väldigt viktig i den här berättelsen, i din roman. Och jag skulle vilja att du berättar lite om det, och jag skulle också vilja fråga dig om det är någonting som har förändrats. För vi kan tillägga att Den svavelgula himlen är en roman som börjas på 60-talet och sen spänner sig över 40 år. Så jag undrar om Finland på 60-talet var mer liksom klassamhälle än idag. För särskilt i Polen så förknippar man både Finland och Sverige med egalitarism, med brist på hierarkier. Och jag som känner Sverige väl vet att det är fortfarande en klassamhälle. Men hur är det med Finland? Skulle du kunna berätta om det också? Tak, nie ma się co dziwić takim pytaniom, ponieważ ten główny bohater wykonuje taki sam zawód jak ty, też jest pisarzem, a jednocześnie ma podobne pochodzenie, też tak jak ty, pochodzi z tej średniej klasy, chociaż typowi przedstawiciele szwedzkich Finów, Szwedofinów w Finlandii, to są osoby z klasy wyższej. Tak jak Stella i jej brat Alex, który jest przyjacielem naszego głównego bohatera przez całe życie.
w tej powieści pokazujesz, że przynależność klasowa ma wpływ na całe nasze życie, może mieć taki wpływ, że, ta, że jest ważne dla tych bohaterów i dla ich otoczenia. Czy coś w tym względzie się zmieniło? Ponieważ powieść, czas powieści rozciąga się na prawie 40 lat, zaczyna się w latach 60. XX wieku i wtedy zarówno Szwecja, jak i Finlandia były bardziej społeczeństwami klasowymi. Natomiast moje pytanie dotyczy dzisiejszych czasów. Czy nadal tak jest? Ja mieszkam w Szwecji i uważam, że Szwecja jest nadal społeczeństwem klasowym. Czy Finlandia również taka jest? Bo tak z zewnątrz wszyscy myślą, że kraje skandynawskie, w krajach skandynawskich panuje egalitaryzm, że jest to jest, że wszyscy są sobie równi. Czy naprawdę tak jest? Här kom många frågor på en gång. Det är igen komplicerade frågor som jag kunde hålla en föreläsning om, men jag ska försöka fatta mig kort. Vi måste här först skilja på Finland som land och det finlandssvenska. Så låt mig först prata om Finland och Sverige alldeles kort. Om vi tänker på... Jag har själv bott i Sverige några år. Och jag har rest omkring mycket i Sverige, jag har vistats mycket i Sverige hela livet och jag skriver precis under det du säger. Under den förment socialdemokratiska ytan så upplever jag som finländare att Sverige är ett överraskande hierarkiskt samhälle där det finns mycket klassmedvetenhet liksom där bakom hos överklassen till exempel. Så det är liksom lite en myt tycker jag det här att Sverige skulle vara det mest socialdemokratiska landet i världen. Möjligen om man tänker på vilken makt det socialdemokratiska partiet och socialdemokratin har haft. Men i människorna finns det mycket dolda hierarkier. Och där skulle jag säga att tittar man på Finland som en helhet så är Finland mer egalitärt än Sverige. Vi har, och kanske då också än Polen, jag vet väldigt lite om det polska samhället så där kan jag inte göra några jämförelser. Men Finland har ett egalitärt och demokratiskt drag som jag tycker mycket om. Som har att göra med att vi alltid har haft en ganska tunn, liten överklass. Och vi har också fortfarande, även om klassklyftorna växer också i Finland, så har vi ett globalt perspektiv. Ett mindre avstånd mellan överklass och städernas övre medelklass å ena sidan och de fattigare samhällsskikten, så hävdar jag. Sen om vi går till det här finlandssvenskarna så det blir ganska komplext genast. Det är en myt det där att en stor del av finlandssvenskarna skulle vara överklass. Det är en myt som hålls vid liv på ett märkligt sätt. Vi blir aldrig av med det, men faktum är att också bland finlandssvenskarna så är det här överklassskiktet väldigt tunt. Men i Helsingfors så hade haft den här finlandssvenska svenskspråkiga överklassen har, särskilt i huvudstaden Helsingfors och kanske i Åbo, den har varit väldigt synlig och den har hörts. Och tittar man på Finlands historia så har ju också svenskheten haft alltså på 1700- och 1800-talet väldigt oproportionellt stor makt i Finland. Därifrån har den där myten kommit. Men... tittar man på de svenskspråkiga i Finland som helhet så har vi, sociologerna har påvisat att vi har alltså nästan samma samhällsstruktur inom det svenskspråkiga Finland som inom det finskspråkiga Finland. Det finns ingen större skillnad. Och där mina föräldrar och min släkt kommer från, alltså jag är första generationens helsingforsare. Mina föräldrar har invandrat till Helsingfors från en liten stad på västkusten som heter Jakobstad. Och i den regionen som min släkt då kommer från så är traditionen, hela samhällstraditionen väldigt egalitär. Och det har satt sin prägel på mig så att den här klassfrågan, liksom dels frågan kan människor mötas och förstå varandra trots stora skillnader, trots till exempel klasskillnader, den är väldigt viktig för mig och den syns inte bara i den svavelgula himlen utan den syns i alla mina romaner. Och nu ska jag strax sluta så att
så att vi får översätta, men jag ska ännu säga att jag har en ganska djup personlig orsak till att den här klassfrågan intresserar mig så mycket. Jag har den i mig själv på det sättet att min pappa kom från väldigt fattiga förhållanden och har jobbat upp sig. Han är ett slags self-made man. Och min mamma igen kommer ur, inte den kanske allra översta överklassen, men hon var dotter till en fabrikör. Så hon kom från överklassen i staden Tammerfors. Så jag hade alltså, i min barndom så såg jag i min egen släkt både väldigt fattiga människor och väldigt rika människor. Och så hur olika de uppfattar världen. Och jag tror att det här dilemma, hur mycket präglas vi av vårt ursprung, hur mycket präglas vårt sätt att se på världen av var vi kommer från. Jag tror att den här frågan har, att jag är närmast besatt av den i mina böcker, just för att jag har den liksom så nära in på mig ända från det att jag var barn. Tak, to znowu pytanie było bardzo kompleksowe i bardzo skomplikowane i znów mógłbym cały wykład zrobić i godzinę o tym opowiadać, ale może, bo mamy tutaj dwa aspekty. Mamy porównanie Finlandii i Szwecji i porównanie szwedzkich Finów i Finów. Może zacznę od krajów, czyli porównam Finlandię ze Szwecją. Ja wielokrotnie bywałem w Szwecji, mieszkałem jakiś czas w Szwecji, jeździłem dużo w Szwecji, po Szwecji i uważam, że pod powierzchnią, pod tą taką egalitarną powierzchnią, o której wszyscy mówią, jednak jest społeczeństwo szwedzkie jest dość zhierarchizowane i właśnie ten egalitaryzm i taka socjaldemokratyczne podejście do społeczeństwa, to jest właściwie mit w Szwecji. Jednak tam wszyscy wiedzą, szczególnie ta klasa wyższa jest bardzo świadoma swojej wyższości, swojego bogactwa. W Finlandii tak nie jest. Finlandia jest bardziej egalitarna, bardziej demokratyczna. Nie wiem, nie wiem nic o Polsce, więc trudno mi powiedzieć, jak jest w Polsce. Ale właśnie ten fiński egalitaryzm i demokratyczne podejście jest dużo bardziej widoczne i prawdziwe. Klasa wyższa stanowiła w zasadzie taką bardzo, bardzo niewielką grupę ludzi i różnice w zamożności życia pomiędzy tymi najbogatszymi a biedniejszymi nie były nigdy w Finlandii aż tak duże, żeby zrodziła się z tego jakaś ogromna przepaść. Natomiast przechodząc teraz do tej klasy wyższej, o której powiedziałaś, że właśnie wśród szwedzkich Finów było wielu przedstawicieli klasy wyższej, to wcale tak, to też jest mit, tak wcale nie było, ponieważ ci fińscy, szwedzcy Finowie mieszkali w różnych miejscach w Finlandii i ich pozycja społeczna też zależała od tego, jak w którym miejscu żyli. Może najwięcej ich było w Helsinkach, czyli w stolicy Finlandii i w miejscowości Åbo. Tam byli widoczni. Natomiast wynikało to być może stąd, że już w XVIII-XIX wieku Szwedzi zamieszkujący Finlandię, czyli właśnie ci Szwedcy Finowie, mieli dużą władzę wtedy, wynikającą też z naszej zależności od Szwecji. W zasadzie można powiedzieć, że mnie bardzo frapuje ten temat, ta klasowość, różnice klasowe. Jestem bardzo, bardzo, bardzo mnie on przejmuje, zajmuje i dlatego pojawia się we wszystkich moich powieściach, nie tylko w Niebie w kolorze siarki, z powodów bardzo osobistych. Mój tata pochodził z bardzo biednej rodziny.
rodziny i on był takim self-made man, czyli dorobił się lepszego życia sam, ciężko pracując. Natomiast mama pochodziła właśnie z tej klasy wyższej. Była córką i wnuczką fabrykantów, czyli właśnie no, była bardziej zamożna od taty. I ja miałem kuzynów, rodzinę właśnie w tych dwóch miejscach, czyli miałem bogatych kuzynów, którzy widzieli świat i wartości na swój sposób, i miałem biednych kuzynów, którzy widzieli świat zupełnie inaczej. I to miało na mnie bardzo duży wpływ, bo widziałem te różnice bardzo wyraźnie i odczuwałem je bardzo wyraźnie. Frågor från våra tittare. Jag kan se här en fråga som hänvisar till det som vi har precis pratat om. En av dina läsare frågar om du tycker att det är möjligt att skapa ett samhälle utan samhällsklasser, och om inte, om du har något råd för de människor som skulle vilja jobba upp sig, som skulle vilja klättra upp som pappa till exempel gjort. Mamy pytania od czytelników. Jedna z czytelniczek pyta na przykład, czy uważasz, że możliwe jest stworzenie, powstanie społeczeństwa bezklasowego, a jeśli nie, to jakie masz rady dla tych, którzy chcą wejść wyżej, tak jak twój tata, dorobić się wyższej pozycji? Okej. Jättespännande fråga. Jag tror ju, när jag var ung så studerade jag inte i första hand litteratur, utan jag var journalist och studerade statskunskap och sociologi. Så jag är väldigt intresserad av samhällsfrågor, och jag är också ett slags vänsterliberal i min åskådning, så frågan om det vore möjligt att skapa ett mer klasslöst samhälle, ett samhälle med färre hierarkier, intresserar mig väldigt mycket och har alltid intresserat mig. Men jag är tyvärr ganska pessimistisk där. Det är som att det har ju gjorts försök, och det är som att liksom hierarkier, tävlan, viljan att segra, alla dessa drag verkar sitta så djupt i människan. Att skapa ett samhälle grundat på solidaritet och empati är fruktansvärt svårt, har det visat sig, om man kan mänsklighetens historia. Jag hoppas, jag drömmer om att det skulle gå, men 60 år av liv och verksamhet har inte gjort mig mer optimistisk, tyvärr. Sen om man vill ta sig upp, så tänker jag att jag har följt med just min egen pappa och sen andra människor som har varit viktiga för mig, så jag tror att det rätta sättet är att jobba hårt och försöka vara så ärlig som möjligt. Det finns människor som försöker ta sig upp också genom att ljuga och manipulera och se andra människor som fiender och liksom motståndare att besegra, men jag tror att det sättet att leva gör en själv illa, och det gör också världen till en sämre plats. Det är ett ganska naivt svar, det inser jag, men jag har själv försökt liksom alltid ha hårt arbete som ledstjärna och ärlighet, och de värderingarna tror jag på. Bardzo ciekawe pytanie. Kiedy byłem młody, to nie studiowałem literatury, tylko studiowałem socjologię i studiowałem nauki polityczne. I moje poglądy są w zasadzie lewicowo-liberalne, można powiedzieć, dlatego bardzo interesuje mnie kwestia społeczeństwa bezklasowego, społeczeństwa równości. Niestety jestem dość dużym pesymistą, i odpowiedź na pytanie, czy jest to możliwe, mógłbym dać, że niestety nie, ponieważ
w człowieku głęboko zakorzeniona jest jakaś potrzeba hierarchii, potrzeba wygrywania, pokazywania swoich atutów, tego, że się jest lepszym od innych i ciężko jest zbudować, trudno jest zbudować społeczeństwo oparte tylko na solidarności i empatii. Niestety jest to szkoda, natomiast wydaje mi się to niemożliwe. Jeśli popatrzeć na historię ludzkości, to wyraźnie widać, że jak do tej pory się nie udało, to chyba ciężko będzie to przeprowadzić przez nas. Na pytanie o radę dla kogoś, kto chciałby wejść wyżej w hierarchii, odpowiedziałbym, trzeba robić to, co mój tata robił, to, co inni, których obserwowałem, robili, czyli bardzo ciężko pracować i być uczciwym. Wiem, że są tacy, którzy nieuczciwością dorabiają się, nieuczciwością wchodzą wyżej w hierarchii, potrafią kłamać, potrafią manipulować, traktują innych jak wrogów, których trzeba zwyciężyć, ale według mnie to nie jest dobra droga. Wiem, że to brzmi naiwnie, ale w taki sposób wyrządza się krzywdę nie tylko tym innym ludziom, ale również sobie samemu. Także zachęcałbym do uczciwości i ciężkiej pracy. Har jag också här några andra frågor från dina läsare som du har hunnit svara på, till exempel om din roman är självbiografisk. Så det är bra, eller vad, om det finns någonting som du kan göra bättre på svenska än på finska, det har vi också pratat om. Men min sista fråga blir då, jag försöker ställa den på ett sätt som gör det möjligt för dig att svara kort. Men vi får se om det funkar. Alltså det som är otroligt intressant i din bok och känns väldigt angeläget är att du visar att du ifrågasätter vår förmåga att minnas. Du visar att vi människor inte alltid kan lita på det som vi minns. Är någonting som när man blir medveten om det så tycker jag att det är väldigt överväldigande kunskap. Alltså för vi brukar lita just på det att det som vi har upplevt har format oss. Så varför tycker du att det är överhuvudtaget viktigt att vara medveten om det? Att vi ibland saker på ett sätt som inte är korrekt. Mam tu pytania, czas niestety ucieka, a mam tu jeszcze pytania od czytelników, którzy mam tu jeszcze pytania od czytelników, ale na niektóre zdążyłeś już odpowiedzieć, na przykład czy powieść jest autobiograficzna i w którym języku łatwiej ci się pisze, to o tym już chyba mówiliśmy. Natomiast ja postaram się zadać moje ostatnie pytanie w taki sposób, żeby dało się na nie odpowiedzieć krótko, chociaż nie wiem, czy to się uda, ponieważ zauważyłam, że w tej książce kwestionujesz naszą zdolność do zapamiętywania rzeczy, nasze wspomnienia. Kwestionujesz nasze wspomnienia. Mówisz, że nie zawsze możemy polegać na tym, co pamiętamy, że pamięć nas potrafi zawodzić. Jest to niezwykle, było to dla mnie bardzo uderzające i jest to właściwie straszne, że nie możemy sobie ufać, jeśli chodzi o pytania. Dlaczego tak myślisz? Dlaczego tak to opowiadasz? Czy rzeczywiście tak uważasz? Jeden en fråga där det verkligen är en utmaning att försöka svara kort. Det här är ett jätteviktigt tema i den här romanen. Alltså minnets svekfullhet och opålitlighet.
minne är egentligen, det säger någon i romanen säger att minne är den största historieberättaren av alla. Och det är ju nog det man kommer fram till småningom i livet, att minne är egentligen en berättelse. Och då kan man faktiskt fråga sig som du gjorde, att varför är det då viktigt att minnas? Eller varför är det viktigt att ta upp den här frågan att man inte minns liksom så korrekt som man tror? Jag vet egentligen inte. Men det jag vet är att en av de saker som skiljer oss människor från djuren är ju det att vi minns. Och vi är medvetna om vårt liv, hur kort det är och att det bildar en båge. Och vi är medvetna om vår plats i världen. Och någonstans är det väl så att blir man författare som jag blev, så är man konstant upptagen av den här frågan om minne. Att går det att berätta om någonting som har hänt på ett rättvisande och relevant sätt? Och så kommer man småningom förstås fram till att det går inte. Liksom att minne är svekfullt. Men det är liksom ändå värt att försöka. Det bara är så. Jag håller på med en bok nu som ska komma ut nästa år tillsammans med en författarkollega. Vi skriver korta essäer om viktiga ögonblick i våra liv. Liksom från 60- och 70- och 80- och 90-talen. Det är klart att jag hela tiden är medveten om att det är en berättelse jag skriver. Fast jag sitter och försöker minnas. Men det är ändå det enda vi kan göra. Att leva ett liv helt utan att minnas och att helt utan att granska det förflutna känns liksom ännu mer meningslöst. Det är det bästa svaret jag kan komma på. No tak, to będzie wielkie wyzwanie, żeby krótko odpowiedzieć na to pytanie, oczywiście. Jest to bardzo ważny temat, bardzo ważna kwestia, czyli właśnie niemożność zaufania swojej pamięci, to, że pamięć jest zawodna, że pamięć nas zawodzi. W książce któraś z postaci mówi, że pamięć to jest największy opowiadacz historii na świecie. Świecie. I tak rzeczywiście jest. Więc dlaczego tak ważne jest dla nas? Dlaczego wspomnienia są dla nas tak ważne? Dlaczego chcemy pamiętać? No, w zasadzie to nas różni od zwierząt, że my pamiętamy. Że pamiętamy, kim jesteśmy, pamiętamy, co robiliśmy, pamiętamy, jakie wiemy, gdzie jest nasze miejsce na ziemi. A ja jako pisarz w zasadzie cały czas borykam się z tym problemem. Cały czas walczę z pamięcią i zastanawiam się, czy jestem w stanie, czy ja to dobrze zapamiętałem, czy źle to pamiętam, czy to będzie bardziej wiarygodne, czy będzie mniej wiarygodne. Czyli cały czas myślę o pamięci i jestem świadom tego, że pamięć mnie zawodzi, ale jednak uważam, że warto spróbować. Warto jednak spróbować opisać tę pamięć. W tej chwili właściwie pracuję, zajmuję się wyciąganiem z pamięci wspomnień o moich latach młodzieńczych. Wspólnie z kolegą piszemy taki zbiór esejów, w którym będziemy opowiadać o różnych sytuacjach z lat 60., 70., 80., o naszym życiu. I ja cały czas pisząc zastanawiam się, czy faktycznie tak było, czy ja po prostu opowiadam to, co wydaje mi się, że się wtedy zdarzyło. No ale z drugiej strony, gdyby żyć bez pamięci, gdyby nie pamiętać, to życie byłoby zupełnie bez sensu. Dlatego trzeba po prostu zaakceptować sytuację taką, jaka jest i żyć z tym dalej. Tyvärr inte hunnit prata om allt. Och jag är väldigt imponerad här av Emilia som översätter mina för långa frågor och dina djupa och långa och väldigt intressanta svar. Vi har inte pratat om din musikkarriär som blomstrar. Vi har inte pratat om att du skriver långsamt och vad det betyder för dina romaner. Jag har inte frågat dig om vad du tycker om
romanens död, för det är något som man ibland diskuterar, att det kanske blir någon dag slut på roman som genre. Och jag har inte hunnit ställa en fråga från en av dina läsare som undrade om du kanske kände dig frestad att döda någon av dina karaktärer. Men du har berättat för mig att du har inte varit i Polen, och det känns som att det är verkligen dags för dig att besöka Polen och svara på alla dessa frågor och många fler. För din bok, Den svavelgula himlen, Niebo w kolorze siarki på polska, den är verkligen älskad i Polen, och det är många polska läsare som är nyfikna på dig. Så jag hoppas att vi snart ses i Warszawa eller i Kraków eller i någon annan polsk stad. Och jag vill verkligen tacka dig både för den här romanen och för det här samtalet. Niestety czas już minął. Nie zdążyliśmy porozmawiać o tak wielu tematach. Jest mnóstwo jeszcze rzeczy, które chciałabym podjąć. Na przykład nie porozmawialiśmy o twojej karierze muzyka. Nie porozmawialiśmy o tym, że piszesz wolno i co to dla ciebie znaczy. Nie porozmawialiśmy o tym, że już wielokrotnie mówiono o tym, że powieść umarła albo umiera, że już z powieścią jest koniec. Nie zdążyłam ci zadać pytania od któregoś z czytelników, czy nie korci cię, żeby uśmiercić któregoś ze swoich bohaterów. Pytań jest jeszcze mnóstwo, ale ponieważ zdradziłeś mi, że jeszcze nigdy nie byłeś w Polsce, to myślę, że jest czas, żebyś do Polski pojechał i na te wszystkie pytania oraz kolejne inne pytania odpowiedział. Także mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się w Polsce, w Krakowie albo w Warszawie, i tam będziesz mógł opowiedzieć odpowiedzieć na te wszystkie ciekawe pytania, ponieważ twoja książka Niebo w kolorze siarki jest naprawdę bardzo chętnie czytana i dlatego warto pojechać i spotkać się z czytelnikami. Ja vill också tacka dig och alla som har lyssnat, och jag hoppas verkligen att jag får chansen att komma till Polen. Jag hoppas också att vi får leva i lite enklare tider snart igen, så att det ska bli enklare att resa. Och romanens död vill jag inte alls tro på. Jag tror att vi människor behöver den. Så tack. Ja bardzo dziękuję za rozmowę, bardzo dziękuję wszystkim słuchaczom, wszystkim czytelnikom, którzy brali udział w spotkaniu. Mam nadzieję na spotkanie w Polsce, mam nadzieję, że niedługo będziemy żyli w prostszych czasach, że podróże będą prostsze, i od razu powiem, że nie wierzę w śmierć powieści, to niemożliwe. Ludzie potrzebują powieści, potrzebują opowieści, także powieść ma przed sobą jeszcze długą przyszłość. Dziękuję bardzo. Co? Tak, so mycie. Good night. Bardzo Państwu dziękujemy. Dobranoc. Visies. Do zobaczenia. Do zobaczenia.